Questa volta che non abbiamo finito, no? Andiamo. Thank you.
34 990 kronor, $125 stycket eller £264 blir priset för de gula aktier som börsen kort kommer bjuda ut till försäljningsmarknaden. Att svara 50 mot belopp, storlek A 254, B 12465 och slutligen C 23. Ahora va pronto, toma un detalle.